Det är inte tillväldigt att Tighter kommer så länge som man är vid tonlagesynon. Det var nämligen Atlantunna, Atlantun. Här inslaget som Thor Mikkelsen och Jörgen Eldam har gjort, Tighter, Luster och Jörgen Omner. Det är en egen byggd av mig, det är Sandra Sajaberg, det är en fru och ett italiensk spaghetti om kvällen. Och så ganska synd som William Heinzen, men byggd av mig är Ohamsborgare som skoar ner i tingen. Då han inte är konsert för bolagast Tighter Lassen här av Välpastea. Annars har han sett sig mest av tonlöka gavar, först han och nekvar stora tonlöka paddlar om Adlanheim. Han har varit pastor och vår familj här nere sagt. Jag såg han och Jonas begynte att fäders på turné. Och det var ju lunch, det var borste. Minst 30 månader till ett halvt år. För måste vi komma och höra Tich med stöd som jag aldrig annars har kommit. Vi har spelat fotboll samman i Nekvar och gjorde en karriärskift från Hape till Kape som var kallbaksbrötfälla som hade det mitt i 15 år. Och jag vet inte hur så glad jag pratar så jag kan prata där för det. Tighter hever så ett helt ägna jag to höra en attum med alla artister att hatte Tighter du ivast i skjutet att du höra en. Sangskur har gått snaje. Han är en poeter, en god observatör, en människa. Och han är en god instrumentalist. Han spelar öle och gitarr och klaver och andra ljöfare. Han är en egen ettsporter och typiskt kan han göra upp till en 15-20 intervjuer om dagen. Helt från BBC och CNN till Kringvars Färja och till TV Glad för Menningatärn i Esbjörg. Och den här då vinner Danish Music Awards med han där Simon Cram och Thomas Helmi. Men det var meget sjovt. Jag var dessvärre inte i landet den gång. Jag var bortrest, så jag kunde inte ta emot prisen. Jag har alltid beundrat han till hans dämda paddlar. Jag har alltid det är helt fantastiskt och han helt kött kan få alla publikum i sin hand. Och jag har alltid till han öppnar på Roskilde festivalen på kvart ett orange scene. Helt ensam paddel. Jag har alltid det var fantastiskt. Jag har varit beredd om det var i. En av vi var 13-14 år gamla var vi nästan med ett par tillekopp i Sverige. Det var Tighter och Trönte Boasson och jag. Och några är gamla män. Och jag hade Tighter valt det rätt att han lade handbulten av hitlarna och valde gitarren för mig. I fell in love with a debutante. I gave her a ring in a restaurant. I bought us a home in the right part of town. Han är rätt att kompromisslöst av Jameson Tonlake. Han Jeffs inte förrän han rötts i sin malle. Det är en öjlig styrka han häver fram om när han är att anlägga. Du hyckar efter hur han ser utgavan i Tjöken Arne så han känner att han är drivna som innan han förvittnar alltid. Och kanske allra styrkast han är Sarberg. I learned to walk in my father's shoes. I loved my mother like boys do. Han ringer vid Körst och säger, jag svinkar. Hever du nægge godt at æte? Eller han ringer og siger, jeg har akkurat fisket, eller finder jeg nægge at øve? Kom nord og æt, og få til Notre. Ja, tætteren. Ja. Skånker? Det var en godt, det er Jo, jag ska komma efter av konsertfer. Jag har varit borster en två månader nu i norra Amerika, så jag har alltid att vi har kommit efter nu. Så jag tänker att syndrar med länter och kommer att köra mig efter.
Hur ska det med tonlägen? Det går väl, va? Ja, det går väl. Jag har jag har en konsert för Atlant om nu för den 1 september, oktober, så jag har lagt sagt Martin att jag ska skriva tonlägen. Jag har en fred uppgift som jag ska göra. Jag ska skriva tonlägen till ett holländskt blåsorkester som heter Netherlands Wood Ensemble. Jag ska skriva, ja, jag kallar det Lenga Sanche, en Lenga sang till dig. Och i samband här vi blir Thomas Kopp på att göra en film, för att göra en film, att vi är i versen. Så det här glömmer jag, det här tycker jag är något som jag tog att skriva, långa tog att skriva. Och så annars så skriver jag Sanche till mina nästa flöv i Eisen. Så det är bara projekten som ni får ha i för det mesta. Tomlägen tror jag att han fyrir gengir globalt, þetta var í Hollandi, sagði, og þú verkar við í Amerika, og svo tóið að gengir hér um alla æsni í fyrirjum. Já, já, altså, þegar tóið til nægum að teksa, er þetta, som þú sé, það hefur mann, þegar stösta luxusvörun í fyrirjum, þegar tóið, það hefur mann massar á. Og þú er flott til velbastíðar, her finnir mann tann fríin. Já, það er allt, ég, her er öllu fríð, öllu gott að vera. Það er outjörst. Det är nästan en stor kontrast till storbyliv där man är för förbudelboy och så kommer han till Lödbastier. Det är fantastiskt här. Men det är inte det att börja vara i nocturne som är rulla tjövan till allt det. Det är två veri gång i tonelage vi kan ha 13 år eller så är det ordentligt. Hur länge är du kommande om du hickar efter det här? Man säger till Malmö då börjar vi sätta där ena för. Och så hade jag var rutsche där som jag sett mig fyra helt första när tror men nu har vi sett mig några andra mål kanske. Och ta känns som att det akkurat börjar så så det följer att det akkurat nu nästan nu blir det känns bara ordentligt här. Och nu då jag söker kvar där och där vill vi ut. Kreativ du last. Ja men alltså jag följde simpelthen jag var i skola på Kamata. Vi hade skriva Sancher och vi hade lära vinnarna att känna hur det fungerar det hela. Och vi finner det här kvadrat, ja men alltså hatt det en soffa, hatt det en glas och hatt det här. Alltså vi tar några höp dem och vi ischer dem. Och så följde jag att man funnit mitt sås kompositorska rum här som jag kan ordliga. Jag började skapa så som jag nu vill ha det ordliga. Det är något som känner vi alltid när man är den samma personen som man är första 20 och så. Nu har jag satt mig in 35. Så har man några prioriteter. Du borst ju i färgen och vi som, för en parst borst du i färgen. Och vi som bygger i färgen, vi såg att tajt som färgat ut i världen. Och som ena färg skulle ut i hemmen och så bröt jag en kaos. Och så blev det sin fri allt. Men för det så är du mitt. Här som du yngst jag är. Och kvar för mat du sätter nu? Ja men det snus om tonlag om att skriva otroligt gott tonlag. Så som jag har gått om förrns var alltså till det där på grupp att göra ordet gott tonlag. Det snus ju snack om att och kan kasta som andra hade lagt succé och över center och att vara satt där att stanna. Till det som är det primär, det är allt nu är det för mig så har gångt ut på att göra något som bara är du att göra, som jag följer att bara är du att göra. Det har jag följt en skylt i fyra att göra till en ordentlig. Jag har alltid det bästa jag kan göra i samfunnet om oss. Det är att göra till en. Kvar är det du? Jag har ju ägst när det var ett gräv av ett års år. Men det var bara sluga av förnuftet som att jag kunde skriva Sanchez och spela det för att jag utgör det. Och få ett eller annat steg gångt ut i något tänk och så till Jävand, jag följer till det bästa jag kan göra, det är att göra tonlag. Och kvart är det du har funnit där att du är? Ja, men till att uttrycka mig i sangformen, att syncha och att vara sangskrivare. Det är det. Och göra att han skriver min sang, alltså till resten bara jag som kör det, det bara jag som kan ta. Men jag hade att människor här var sangskrivare nu så här, som de syncha, server som de fortäller i. Vi har bor så inte fortälla det som så om att rummet kör det på gester om att ta det var här och så. Och för mig så är det en sanker. Det har akkurat det som kvaliteten som en sanker. Och det där som är rönt att det rönt att säga fattar sån här ting och så tar man hem en början och en enda och så fortäller du det. Och så ska man ta snurr som att dela
om man tjeva nakka. Men hessa sögur när som folk fortæller vid dörra bort som du säger. Du fem nu på nu tjeva sögur. Du är där vi har kommit. Hva kommer derfra? Ja, men det är bara att jag som sedda sig. Alltså det är... Det är tänkningen som vill jag kommunikera nakka. Som fortæller att han är viktigt om Louise om kan man över jocken kus man ser tänkte kus allt fungerar. Det såna ting man lär ju att det som man över jocken det som händer när från Louise och Jaina. Så det är tänkningen som man kan skilja och så får man att landa där att friheten att fortälja om vad det snurrar sig om. Det är det. Du tar sig om att här vi att göra tonlägg som en skylt. Är det en skylt för det att göra tonlägg? Alltså, det är det bästa som är du som är ger. Och så följer jag en... Jag följer en skylt i för tonlägg att han ska komma från en rätt och en gång stäv. För det är rätt att stäv. För mig så snurrar det om att... Att synka, så tar jag synka en sang så ska det vara något som jag vet något om. Som jag kan dela och som jag kan fortälla där som du inte visste. Idla synka jag inte för där. Idla är det bara så att stämma om det slik. Idla kan det vara ren manipulation. Jag kan vara över här och skrappa mig och klavera någon. Och spela ett eller annat och synka ett eller annat och få ödla upp och klappa och sånt. Men för mig så är det här inte gott. Det är mer manipulerande än... En det är gott och generöst. Så det är något som jag också nog snackar om. Men det är också ambitiöst. Det är du gest. Det är också ambitiöst att förtälla mig något som jag inte visste kvar jag för. Alltså det är... Jag tvinns det inte att lörsta efter. Men det där jag gör är att jag har avhållare som kommer att lörsta efter. Det är bättre att jag inte ödla. Men alltså det är det som jag gör och det är det som jag kommunikerar vid. Och det är fire jag efter att fira. Känner du det här, Tröndur, att det är som Tidde snackar om? Ja, helt sikkert. Og ja, det gjelder det samme for målingalisten. Ja, vi må innføre i alle tilfellene at det er dikten som er området. Og faktisk trykker vi jo på at alle vi mennesker har en underbevissthet som vi som lister folk kunne provokere på en kramata. Og det er her vi finner det her, og ute i svarta her et eller annet sted ligger såna dolting som vi inte visste om så vi må arbeta kom fram till. Det han fären som tog väl att du arbetade fram till det här. Det visste hetna. Ja, så att låtsas där så jag hade ju först då så är det primär strid av fascination, Reiner fascination så fan. Det att det är ju tort för det spelat hon där. Det har trusch mig on folks att spela gitarr och att det alltid shot gear då att spela harmonika och du vet. Det är att gott om gear men du vet. Alltså det är ju tur för att spela tonlag va. Och så är det här en öliga social att det handlar lugna om sociologi här det att man spelar tonlag och så är det väl dopt och så för folk att lusta och så som skapande så får man såna fascination med att det är stortligt att göra tonlag det är stortligt att vänja samman, så att jag flöver, så att jag får ut affär. Här är det sådana ting som har från allting som blir bekräftande. Att man så säger, ja, men det är värsta spännande. Och så blir man vid. Och så är det ett eller annat sådant här fas som man är i fyrstande. Och det är primärt fascination alltid, det här vi driver. Och så känner du att ett eller annat sådant här, man knappt vet vad det kostar fyra gånger och vad det är. Så börjar man göra sina gärna tankar, men vad är det jag vill visa här? Och vad är det som är... som har vill vet du och ta för mig så är vi lektionen kommer förbi så fascinerande alltså för det alltså fascinerande att få oss vid list och att alltså till lugga så fascinerande att ta som står även här och att möta fast och I don't know hitch just you got Atlanta alltså det är snäckning som är spännande fascinerande och till list alltid men för mig så handlar det mer om att man ska geva näka och man ska kunna skapa näka. Du ska göra några fysiskt som inte är här, några som folk kommer att identifiera sig vid. Och sån äkna mål, det är det som det går ut på. Nämnde du äkna mål? Du är inte för nekva att säga i följande senaste, du gör den. Du har spalt, vi snackade förr i det, så snackade du om att du gör tutsch konserter, du gör. Hur är det så? Hur är du anonymare i följande än du är här sen?
Alltså är valde det faktiskt ärna för jag ser det att i tummen kör jag den personen som ska fara ut och uttala mig om allt möjligt och pitchfinger och all vidare ut här att det såna tänker jag som samfund som pullas ut jag lär och kvar för att som är omgivna mig är rörande en gång där men att last där så har vi valt att säga men jag tummen kör vara han som ska fara ut och melda mig fram till allt möjligt och jag vill helst att behova. Jag vill gärna bara vara fri och så står jag i färgen. Det är väldigt lyckas som väldigt lyckas med att lina eller så säger jag att något sådär här. Lea Groth? Ja, det dömdes. Mm. Du förresten, hur ser ända i Partille? Du, jag minns det. Vi blev bokare av allt det var från Kuwait. Och det vunnit jag hon, vi smörde jag hon av och så satt hon där att det var något äldre än mig. Så det var ganska tydligt att det var året visst att höra, men vi tappte. Ja. Usalta, jag och Sverige torskade upp på det, ja? Ja, ja. Så ser du det? Alltid har man målmar, det värsta.